Mitt jobb är produktionstekniker på Fiber. Det innebär en nära kontakt i produktion tillsammans med operatörerna. Jag prioriterar tillsammans med miljöoperatörerna vad vi behöver göra i underhåll, till exempel nya rutiner, driftinstruktioner, allt för att vi ska bli bättre. Jag jobbar som miljöoperatör och det innebär att vi har hand om inloppsvattnet och vi har hand om utloppsvattnet. Det vill säga att vi har hand om all det kemlinade vatten till hela fabriken och vi har hand om allt avlopp från fabriken. Miljöoperatören behövs för att vi måste klara miljökraven ställt från länsstyrelsen. Det behövs både för att vi inte ska få böten och för att vi överhuvudtaget får köra fabriken. Frågar du mig så är miljöoperatören bland det viktigaste jobbet vi har. De ser dels till att vi har vatten som kommer in till fabriken, men de ser även till att vi klarar våra utsläppsvillkor ut till havet.